Hej församlingen, det är första december och första luckan i våran julkalender. Och idag ska vi föra en profetia om Jesu födelse från Jeremia kapitel 23 vers 5-6. Där står det: se, dagar ska komma, säger Herren, då jag låter en rättfärdig telning växa upp åt David. Han ska regera som kung och handla med vishet. Han ska utöva rätt och rättfärdighet i landet. I hans dagar ska Juda bli frälst och Israel bo i trygghet. Och detta är det namn man ska ge honom: Herren vår rättfärdighet. Och idag så får vi tillsammans be för vår församling. Så vi ber att vi alla ska bli fyllda av dig, helige Ande. Att du styrker oss, uppmuntrar oss, tröstar oss och ger oss hopp. Ber att du är med oss där vi befinner oss idag, ute på arbetsplatser, i skolor och i hemmen. Vi ber att du ska hjälpa oss att ha blicken fäst på dig, Jesus. Att vi den här julen inte skulle vara så upptagna av allt annat, utan att istället vara upptagna av just dig, Jesus. Och vi ber för församlingen också, att den skulle få vara ett ljus i den här staden. Att vi på olika sätt skulle få berätta och vittna om evangeliet, om dig, det glada budskapet att du kom ner till jorden. Så fyll oss alla med helig ande, välsigna vår församling i Jesu namn. Amen.